Kvantitet 1 är arean av triangeln AED som jag markerar blått. Och sen har vi då triangeln EBC som jag markerar grönt. EBC det är ju den där triangeln. Och AED e, det är den där triangeln. Och kvantitet 2 det är ju då den här andra. Triangeln ECD som jag har där Så då tar jag ECD Det är den där triangeln. Så då har jag färglagt alla de här trianglarna. Och då är frågan vilken av de här kvantitet 1 eller 2 är störst? Och då är det så här att om jag har en rektangel Och jag ritar en triangel Där ena hörnet i triangeln finns i rektangelns ena hörn och ett annat hörn finns i rektangelns andra hörn. Och den tredje, det tredje hörnet ligger någonstans här på motsatta sida. Då är det alltid så att den här eh, arean för den här färgade triangeln är hälften så stor som rektangelns area. Och eftersom den här triangeln är CD är då hälften så stor som rektangelns area. Då måste den blå triangeln och den gröna triangeln också vara rektangelns halva area tillsammans. Alltså måste kvantitet 1 och kvantitet 2 vara lika stor. När jag skulle lösa den här så skulle jag bara titta på den här eh, rosa-lila triangeln här och se aha. Den här triangeln är hälften så stor som hela rektangeln. Och sen ska jag säga, ja det där är den och den och det där är den. Ja, de måste vara lika. Så svarsalternativet C är det korrekta.